Hallå, hallå. Jag läste nyss i Aftonbladet. Det var en afghansk kvinna som bor här i Sverige då. Och hon hade åkt hem till Afghanistan på semester och så utbröt det ju kaos där, som vi alla vet. Men då undrar jag lite, alltså, är man flykting och har flytt ifrån sitt hemland när det är krig och elände, så undrar jag, hur kan man åka hem till sitt hemland igen på semester när det är sådant kaos? Det gäller ju inte bara afghaner, utan det gäller ju alla som har kommit hit som flyktingar faktiskt. De åker tillbaka till sina hemländer på semester. Det hade jag aldrig vågat, faktiskt. Så det är djärvt gjort. Tack för mig.